Hej och varmt välkomna till klockan 9 på Pinchos med mig, Philip Dickman. Där jag bjuder in ett par människor som är close to my heart. Vi kommer att ha trevligt samtal, massa roligt skoj, massa god mat, lite små utmaningar de inte känner till. Och ikväll har vi med Anis Don Emilio. Anis Don Emilio, va? Anis Don Demina och Emilio Araya. Flippa inte med mina bröder. De är på väg hit, jag ska bara snabbt gå och göra quickie förberedelser. Och let's go! Jag står här med världens bästa Matilde, matkreatör på Pinchos. Mikrofon, present yourself. Matilde Jakobsson. Hej. Pinchos. Jag skulle vilja att vi visar dem att det kan vara enkelt och okomplicerat, men samtidigt autentiskt, vällagat, varmt, gott. Oxkind, långbakad, mycket mör. Mör och oxkind. Och den serveras med potatis, en friterad rösti. Och så har vi rödvinsås och kantareller, syrad lök. Det här är en riktig rätt som är vällagad från grunden. Jag tror den kommer imponera på dem. Och förhoppningsvis på dig. Men då tar vi in en kebab också. Lyssna, I'm a sucker för en kebab. Jag kommer också från en lång historia. Pappa var pizzabagare. Perfekt. Mina kusiner är fortfarande, jag har farbröder som fortfarande är. Och med det sagt till alla i Stockholm. Så nu befinner vi oss i Pinchos i Stockholm. Ni suger på kebabsås. Och nu jag är högst kritisk även mot er. Ja. Så det här, du har inte provat den? Jag har inte provat den, men jag kommer säga att jag kommer vara jättenoggrann. Bra. I Stockholm generellt, när vi ber om kebabsås, vill vi inte att ni blandar vitlökssås med någon konstig tomatsås. Utan det finns något som heter kebabsås. Vi tar in chicken popcorn. Sticky. Mm. Sån här härlig. Typisk Asian. Apelsin, chili glaze. Också så. Lite härlig. Härlig mat. Jättehärlig. Vad ska vi in mer? Ska vi lura dem med en vegansk burgare? Vi ser inte att den är vegansk. Exakt. Oh, jag gillar alltid en lurix. En liten lur. En liten luris. Vi tar in den. Det är chili cheese. Det är inte vanlig ost. Det är en vegansk. Och det är chimichurri kryddad anammafärs. Fish and chips får vi ta in. En klassisk engelsk fish and chips med vinägerpulver. Pam! Då kör vi. Jag är hungrig. Jalla bye. Jalla bye. Vi ses snart. Vad händer i ert liv? Jag bara jobbar. Själv. Jobb. Dansa jobb. Podda jobb. Du känns som att du är jätteduktig jämfört med mig, Anis. Du typ varför? Dansar och jobbar och är aktiv. Men snälla, man måste. Alltså, du sitter med två andra platser i Let's Dance. Alltså, vi är riktiga andra platser. Jag är första platser. Vi utstrålar andra platser. Ett andra plats, två. Alla produktioner skickar alltid in Anis. Och sen när Anis är klar, de skickar in mig. We has actually a challenge. What challenge? Aha! Det passar dubbla. Jalla. Ni kommer ta på er vars en ögonbindel. Mm-hmm. Ett ögonbindel, en ögonbindel, vad heter det? En ögonbindel. Ett. En ögonbindel. Ögonbindel, ögonbindel. En ögonbindel. Flera. Är ni allvarliga? Det är rätt. Ni kommer ha de här över ögonen. Mm. Vi kommer ta fram en förrätt, en av Pinchos förrätter på menyn. Ja. Ni ska med de här på försöka gissa så många av ingredienserna som möjligt. Så ni ska identifiera dem. Du vet att jag har svart bälte i smaklökar. Jag äter du har svart bälte i allt chili. Jag har nej, inte i författa. Men jag har inte i författa. Ätit mycket i mina dagar. Jag har också ätit på Pinchos mina dagar. Det är dags för utmaningen. Matilde! Philip! Bring out the förrätt! Okay. Jag är redo. Så, jag mina herrar. Oh, wow. Philip vill göra en till Emilio. Yes. Emilio! Så, lycka till! Vi börjar om 3, 2, 1. Hur lång tid har vi? Let's go. Vadå, kör bara. Jag har inte stress, ingen stress, ingen stress. Ingen stress, det är lugnt. Oj, aldrig, alltså, ni två har aldrig varit så tysta någonsin i ert liv. Det var svårt. Hallå. Kan du sjunga den här? Dorime. Ja, snälla. En tjeni ni karamani. Dorime. Ja, du kan orden. Alltså, den här var god. Ja, det kan säga. Ameno. Vi slutar om 3. Nej, vänta. Okej. Okay. Alltså, ni båda två åt upp den. Ja, men vadå? Skulle du inte göra det? Vi ber Matilde komma för att städa undan lite. Kasta på mig. Jag har inte kastat på någon. Här är en liten våtservett. Vad var det jag fick? Ah, jag kan ta era ögonbindel. Ni har nu papper framför er. Avser jag inte svar för varandra. Okay. Jag ska sitta här och checka mina popcorn. Jag är faktiskt väldigt intresserad. Det var ytterst fräckt. Mm. Oj, du har två väldigt olika
Tillbaka kommer sen. Men snälla, okej, vänta. 10 sekunder kvar. Ja, okej, vänta. Det kändes som att det var från havet. Skriv du bara på ena sidan. Han bara, har du skrivit på hela sidan? Ge mig båda. Båda sidorna. Nej, men vadå? Nej, men nej. Ge mig båda. Jag kan också vara... Jag på båda sidorna vill jag vara tillgänglig. Men jag var ju jättedålig på det här. Matilde! Filip! Kom fram med förrätten. Ta-da! Ta-ta-ta! Wow. Mexican taquitos. Här har vi rökt paprika, spiskummin, lök, ananas, chili, smetana, cheese crunchers och gräslök. Thank you very much. Thank you, thank you. Jag vill också be om ursäkt till svenska folket för jag kan ha skämt ut mig. Vi börjar med Anis. Du skrev grädde, inkorrekt, men du gör inget. Du skrev gräddfil. Jag ger faktiskt poäng att det kommer till gräddfil och smetana, så du får ett poäng. Du skrev koriander, inkorrekt. Du syftar på det gröna toppen, men det var ett jättebra försök. Du skrev olja, olja, inget. Vad står här ens min finaste bror? Skit i det, vad går i det? Så räka. Men det var från havet, jag bara, jag för upp med räka. Du skrev majonnäs, det är inte rätt. Du skrev också misomajonnäs, det är inte rätt. Du skrev dock ost, det är ett poäng, du har 2 poäng. Du skrev smördeg, nej. Det där var ett osäkert. Eller hur? Min sista favorit är vad Anis skrev längst ner och då skrev han vårrulle. Och jag tycker att för vårrulle förtjänar ett halvpoäng. Bara vadå ett halvpoäng? Det är inte ens rätt. Det är en slags vårrulle. Det är inte ens en riktig poäng. Vadå, som att en vårrulle ligger i det här? Nej. Det är inte ett poäng på riktigt, jag syftar på... Vänta, du får en stjärna. Emilio skrev gräslök, 1 poäng. Du skrev gräddfil. Smetana. 1 poäng. Sen. Du skrev räkor, inte rätt. Här är grejen där det nu blir väldigt intressant, för det står väldigt jämnt. Men i och med han hade färre ingredienser som var mer korrekt, så vinner faktiskt Emilio utmaningen. Så applåder till Emilio. Tack, I know my shit. Om jag dock fick välja hade jag valt att ge Anis rätt enbart för att det står vorm. Ditt straff, min finaste broder, är att du får äran att sätta dig i heta stolen. Och jag älskar heta stolen. Jalla, röj! Välkommen till Heta stolen. Varsågod. Är du nervös? Ja. Det ska du vara. Du har enbart möjligheten att passa på en av samtliga frågor. Okej, får jag alla frågorna samtidigt? Nej, det är nästa regel. Du kommer bara få dem in i taget. Så i den mån du passar på de första frågorna måste du svara på de andra. Okej. Vi börjar med första frågan. Du har enligt ryktena kämpat med ett körkort. Och som en morot har du redan köpt en bil innan ditt körkort är taget. Vad kostade bilen? Jag har inte cashat bilen. Vad är priset på bilen? Den är dyr. Vad är värdet på bilen i form av den svenska kronan? Det beror på hur många mil den har gått. Ja, men någonstans mellan 1 krona och 2 miljoner. Det är inte ett... Okej, då säger jag pass. Bra. Vilket tv-gig har gett bäst gage? Reklamfilmer, eller? Jag antar att det finns en klausul i avtalet som förhindrar dig från att avslöja vilken ersättning eller vilket företag det faktiskt handlar om. Som den utbildade jurist du är, så helt rätt. Så av den anledningen tänker jag inte pressa dig, för jag vill inte ha skadeståndsanspråk på varken mig eller dig. Jag vill också vara tydlig med att Filip Dickman är ansvarig utgivare, ni kan prata med honom. Så mot bakgrund av detta ansvar tänker jag låta den frågan vara, och jag är nöjd med ditt svar. Du klarar av denna fråga med finne mig. Med bravur. Bravur. Sista frågan. Du är en man med många jobb. Det är korrekt. Du är en man väldigt älskad i tv-världen. Tack. På nivån där olika nätverk har konkurrerat om din närvaro. Tack. Vilken tv-kanal betalar mest? TV4. Du har klarat av Heta stolen. You're now dismissed. Thank you. Applåder. Åh, bamboleo! Bamboleo! Så, mina kära herrar, ni har massa med tapas framför er. Vi har ju väldigt många för att ni ska tycka om någonting i alla fall, så jag hoppas ni gör det. Och från världens alla hörn, så Emilio, borta vid dig har du en krämig burrata från Italien. Du har såklart en hamburgare, och du har kött, och du har någonting som kan vara veganskt, så vi ska se om du hittar vad. Och här har vi kört lite mer fish-tema. Så vi har laxtartar och en löjromskiosa. Den här kommer du älska, Anis, det är jag säker på. Men sen så, Filip, du och jag pratade ju lite om dina kompisar innan. Yes.
Och då kom vi fram till att vi vill ha den här autentiska, hemlagade känslan, men det ska vara enkelt, så man slipper göra det själv. Så den här oxkinden, supermör, långbakad oxkind, rödvinsås, en friterad rösti. Rösti potatis. Exakt. Och här har vi chicken popcorn, lite sån sticky Asian, en klassisk god fish and chips med vinägerpulver. Och så har vi en kebab, där vill jag gärna höra vad ni tycker om den äkta kebabsåsen. Vi ska ha kebabsås. Kanske. Men hugg in, så håller jag med i krokarna. Tack så mycket. Smaka emot dig, ripasso dricker ni till er, det passar perfekt. Tack. Jag ska se. Man känner sig så liten och smal när man har det. Det ser ut som en kebabsås. Jag efterfrågar mer kebabsås för jävlar! Wow, Matilde! Ja, jag ska hämta det, Filip. Vad är kebabsås? Du är från Stockholm, va? Ja, det är bluff. Jag ska förklara. Min pappa var pizzabagare. Kom inte kalla mig bluff. Det här gör mig jättekränkt. Kebabsås, det är två såser ihop. Vad menar du? Nej! I Stockholm blandar ni vitlökssås med fattig tomatsås och kan inte kebabsås. En kebabsås är en egen sås. Men vad? Kebabsåsen ska vara lite krämig. Mm. Det ska finnas en sötma i den. Det ska finnas en jätteliten hint av hetta. Pytteliten. Den ska komplettera kebabben medan en vitlökssås overpower den. Wow, gud, det var verkligen... Det är en hjärtefråga det här. Ja. Jag tycker fortfarande det är skitsnack. Snälla. Ja. Mm. Den här var också dunder. Smakar bra, killar? Jättebra. Jag är glad jag blir. Den här var otrolig. Du smakar den här. Kul! Jag ska ta med mig någonting ni har. Vi kommer packa ihop om ni inte orkar, så får ni med hem i takeaway. Tack så mycket! Varsågod! Jag älskar att du fick fish and chips till churros. Vi vill ha churros till Emilio. Har du varit hemma hos mig? Jag har faktiskt inte varit i nya lägenhet. Det är väldigt fint. Jag var hemma hos Anis back in the days. När vi var down in the gutter, mannen. Säg till dem, hyra andra hand. Mannen, vi var down in the gutter. Jag måste berätta en jättehemsk historia om dig. Nej, vad har gjort? Jag hade jobb i Stockholm. Ja. Jag hade paraknas, så jag kunde inte hyra hotell. Nej. Jag hade ingenstans att bo, för jag bor inte här. Anis sa, kom till mig, mannen. Min casa, su casa, säg till dem. Så jag går Anis, jag ska lägga mig på soffan. Okay? Han har sängen, jag har soffan. Jag skulle däcka. Han sa, bara så du vet, jag snarkar när jag sover. Som en stucken gris dessutom. Han sa, jag snarkar när jag sover. Jag tänkte bara, mannen, det är min fucking bror, det är lite snark. Stör det. Lite snark, va? Han har ju syskon. Han, när jag säger till dig, han snarkar, han fes och han rapar samtidigt. Livslevande orkester till dig. Alltså, lyssna, han gjorde musik. Han är verkligen en kreativ själ, en musikskapare. Han gjorde... Till och med när han sover. Till och med när han sover, han skapade musik. Alltså, det var symfoni. Att jag la in mina fattiga hörlurar på den tiden det var med trådarna. Och in dem, högsta volym! Inte ens då. Hans musik penetrerar min musik! Så jag kunde knappt sova den natten, men jag uppskattar att du som broder lät mig ta din soffa. Matilde, vad är det vita på? Åh, det är vinägerpulver som vi har pudrat över. Han hånade alltid mig för att jag köpte kläder på typ Dressman och grabbarna. Han tyckte jag var skämmig. Det var ju också bara... Det var fan på Dressman för första. Boys! Alla mina t-shirtar är från Dressman. Jag avbryter dig. Men inte till dig! Churros. Men ni är inte mätta. Jag är mätt. Du är mätt. Ni börjar bli lite mätta. Ja. Jag packar ihop så ni får med hem. Ni kommer att ha mer sen också. Men jag hörde att du, Emilio, gillar churros väldigt mycket. Jag kommer faktiskt snå en, förlåt. Så jag tänker att ni kan dela lite på dem. Medan vi äter, Anis vänd på den. Vänd? Okej, inte än. Och läs vad som står på undersidan. Åh, det står... most likely to. Vilket är nästa challenge? Vi ska bara äta klart. Vi är tillbaka väldigt snart. Ni har bild på bådas jävla huvud framför er. Den här fina grejen. Och jag kommer ställa ett påstående och den som är most likely to respektive påstående visar ansiktet på. Who's most likely to att ställa upp i ett datingprogram? 3-2-1 eller? Ja, jag hade aldrig hört något med dating. Men snälla, jag har faktiskt pojkvän. Du känns ändå... Du utstrålar lite första dejten. Va? Nej, det blev verkligen. Nej, inte första dejten. Middag med mitt ex. Middag med mitt ex, faktiskt. Om något. Jag kan se det middag med mitt ex. Jag kan se det var jättekränkt och arg. Ja, men snälla, skitsur för att jag ens är där. Ja. Men du vill också göra bra TV. Vem är most likely to att be om en sponsrad resa? Det är 100%. Inte en chans. Nej, nej. Har du gjort det? Nej, men du har gjort det. Du skulle någonstans, men sen ditt pass gick ut. Men jag bad inte om det. De kontaktade mig och jag skulle få betalt. Ja, men det är ju så nära man kan komma. Jag har aldrig bett om en sponsor. Jag skulle säga att du och jag är samma på den. Nej, men du har väl bett? Tack. Du har ju fått... Jag har gjort jobb.
Jag har också ett jobb, men back in the days var du den enda av oss som faktiskt kontaktade folk och sa hej, jag vill ha en högtalare, jag kan göra en story. Hej, jag vill ha energidryck, jag kan göra en story. Faktum. Du har grindat back in the days. Det är sant. Glöm inte vart du kommer ifrån, Harry. Du har fångat dig varje dag. Vi har alla sett, vi har sett YouTube-kanal, okej? Ja. Anis får den. Men det jag sagt, mitt deltagande här är i samma... Vem är most likely att ha dåligt morgonhumör? Oj, jag kan känna alla här inne, men just nu... Jag är så här, jag har ofta någonting att se fram emot. Jag försöker alltid ha någonting att se fram emot. Det har jag också. Oj, kan du kalla oss nyss för distra och bittra? Jag har ett liv. Ni har inget liv. Du är ledsen. Jag vaknar och bara, uff, idag jag ska göra det här. Och så flyger jag upp. Du är bara glad att du ska vakna och tjäna pengar. Nej, allt handlar inte om pengar. Faktiskt, jag har väldigt svårt att gå upp på morgonen. Nu när jag tänker efter, jag kanske kan ta det. Du är en bitter jävel, vi ser. Och det ser man också med den bilden. Det är fett sur hela tiden. Men jag är väldigt fin och glad. Most likely to be statsminister. Snälla. Alltså, jag hade känt Anis enbart för att det är hans sista karriärsteg. Jag vill också säga mig själv. Du hade varit med, alltså, du är större sannolikhet att du hade varit statsminister än jag. Jag hade bara skrikit. Men du har för mycket åsikter. Jag hade kunnat vara statsminister för en vecka typ. Du vill bara göra det för, han vill bara göra det för att sälja en bok och säga livet i statsminister. Sista utmaningen har ni egentligen haft framför er hela tiden. Ni ser de två tomma glasen. De tomma glasen ska respektive person ta till baren. Inte nu, jag kommer säga det är inte så springtävling. Nej. I baren kommer ni ha recept på... ni får vars en dryck som är en dessertdryck. En av Pinchos standard dessertdrycker. Ni ska efterlikna den i så hög utsträckning som möjligt. Det kommer bedömas utifrån smak, utseende och prestation. Och presentation. Inte prestation. Det också. Hej och välkomna till min cocktail. Okej, det här ska vi alltså följa. Vart ska man börja någonstans? Är det touch? Det är skitmycket grejer! Finns det grädde här? Finns det mjölk? Kan vi, får vi liksom rota hur vi vill? För nu tar jag min... Och gör det bara. Upp med händerna. Och här finns mjölk. Jobbar du med dans? Jag är dansare. Det här är en tarumba. Vad gör du med den här? Jag vet inte. Jag ska se. Okej, tänk lite till. Jag säger till dig en färg. Ja. Vanilj, rom, mjölk. Det får vara så här. Jag tror det är jättesvårt. Vart läser du någonstans? Här! Eller va? Nej, jag sa ingenting. Jag sa ingenting. Gör din grej, bro. Du är klar med den! Jag vet inte vad man gör här. Vart är citronjuicen? Den var ju här nyss. Varför känns det som att du kan det här? Det är för att jag jobbar med det här på fritiden. Det här var det svåraste jag någonsin. Fan, vad är det för flytande? En eloge till varenda bartender där ute som vet vad ni fuck håller på med. Alltså det är inte så svårt. Det är du som är inte är med i matchen. Nej. Jag har också dyslexi, så jag kan inte läsa ett shit. Kan jag det här är ursäkta. Ja. Är det din första dag på jobbet? Välkomna till Pinchos Carnival. Rumstempererat smör. Sätt i... Ska vi krossa kex? Vi ska laga värsta maten. Du vet att du har läst här. Det är alltså innehållsförteckningen. Det var därför du såg vaniljstång, för det har man ju liksom i vaniljvisp. Så att ja, du får väl börja om. Ursäkta dig. Hallå. Oh, wow. Bra jobbat. Applåder till er. Matilde, kom och rädda oss. Filip, jag var beredd. Alltså jag är inte jättelångt ifrån. Wow, vad fin den var. Så här ska alltså den här dessertdrinken presenteras. Min såg ut så där innan den smälte här. Den kallas för äpplepaj eller äppelpaj beroende på hur man säger. Hur säger du? Och där äpplepaj. Äpplepaj? Ja, jag tycker det låter lite classic. Säger du äpplepaj? Jag säger äpplepaj. Vi har vaniljvodka. Kommer ni ihåg vad ni hällde i? Jag vet exakt sours. Det är äpplesour med någonting... Mera äpple, mera äpple. Lite bubbligt Sprite också, ja, så vi får lite... Ja, exakt faktiskt. Och så toppar vi med vaniljvisp och grädde. Och så har vi såklart kaksmulor ovanpå. Vi börjar med att diskutera utseende. För det första vill jag också inflika med att du ser ut som att du har presenterat en dryck vars innehåll har förmultrats och möglagts. Jag också innan vi börjar bara vill flika in med att nedre halvan ser jättebra ut. Övre halvan ser ut som en äppelpaj. Ja, det är ju en äppelpajdrink. Det här är en äppelpajdrink, det där är en äppelpaj. På en drink. faktiskt det är stor skillnad. Ja, men det är tur att jag inte tävlar mot den. Jag tävlar mot det där. Väldigt bra inflikning. Nu kör vi Emilio. Ja. Pitcha in den. Så, här hörni. Har vi min drink. Vi har mjölk i. Och det är därför färgen ser ut som den gör.
Är mjölken bara för att det stod mjölk? Ja, det stod det inom förteckningen, så jag la i mjölk. Du hällde i mjölk. Ja, det här är en rosa panter. Vi har mjölk. Vi har grädde, som ni kan se. Det är därför också färgen är som det är. Någonstans här emellan så har vi de här crumbsen. Jag la också en lager på lager. Så dina har penetrerat? Ja, på ett sätt. Boom! Anis, pitcha in din drink. Här har vi då en apple pie crumb drink, cocktail efterrätt. Där jag har det som stod i receptet. Apple sour, vaniljvodka, mera äpple, mera äpple. Och sen syrad vanilj shot Tahiti och grädde. Men jag hade ingen grädde, så det blev utan grädde. Vad är det vita då? Det vita är syrad vanilj. Det är en grej. Baserat på er beskrivning så måste jag säga att jag faktiskt inte kommer skilja jättemycket när det kommer till presentation. För din presentation i sig är ganska fin. Var inte jätteful. Alltså det är samma drink du kallar för möglig. Stopp. Men när det kommer till rent utseendemässigt vinner du utan tvekan, för din efterlikar mest. Varsågod och drick. Jag vet hur vi kommer. Så det står 1-1. Mm. Nu kör vi på smak. Smakar den grädde? För det ska inte vara grädde, det ska vara vaniljvis. Wow. Jätteuppfriskande. Söt. Känner både 7-Up och sours. Syrlig. Vaniljvispen i sig var också väldigt lugnande. Den tog inte över för mycket. Rätt lätt i jämförelse med er. Jag vågar inte ens egentligen. Men... Du gav han en poäng. Varsågod och drick. Drick det. Lite mer palasnål. På allt jag har, det var det mest äckliga jag har smakat i hela mitt liv. Jag var ganska nöjd. Okej, varsågod och smaka en korrekt. Innan du börjar. Ni fortsätter. Inte chans i alla fall. Skjut mig först. Det blir taskiga. Drick min egen dricka. Jag tyckte det var god. Inget kommer. Det är bara grädde i vägen. Du får lyfta drinken. Inget kommer. Det är stopp. Han får ingen drink. Så kolla nu. Där kom den. Känner du sesam öppna sig. Måste se att dricken smakar precis som den. Det var det lite som att en helt ny värld öppnade sig. Jag måste säga att till ingens förvåning har vi en klar och tydlig vinnare. Och han heter Anis Don Demina. Applåder. Skitbra, vad bra att du var på allt. Du har förlorat. Ja. Och det innebär att jag och Anis har rätten att ta din mobil och smsa och sanna Charles. Får vi skriva vad vi vill? Vad vi vill. Men jag anser att om vi gör det för jobbigt så kommer hon är en jätteskarp och klipsk kvinna, hon kommer lista ut. Så jag håller det hellre lite milt så att hon inte förstår, så kan vi få låna din telefon. Hej bästa, eller vi vet inte om han säger hej bästa, vi skrev det så verklighets... Jag tror att han skriver hej, han skriver direkt. De är ändå 2 meter Jättenära. Jag vill byta namn på podden. Lyssna, jag vill inte vara den, men bror jag behöver 10 lax. Alltså grejen, hon kommer pull up. Hon kommer rulla upp här i kontanter. Hon kommer inte, vad vill. Hon kommer verkligen komma med helikopter. Hon kommer inte nu på en gång. Cash. Hon står utanför och väntar. Knas på Gud. Så vi skrev det följande. Lyssna, jag vill inte vara den och skäms för att säga det, men bror jag behöver 10 lax. Emoji. Stort tack för er insats. Stort tack för att ni kom. Tack som fan för att ni fick komma. Hoppas ni hade kul. Pam. Onsdag med. Pam. Onsdag med. Ja. Onsdag med. Och nu ska jag... avlägsna er för att städa undan efter ett skit och den här ska ner i avloppet. Hela vägen. Jag är mätt. Jag är belåten och jag har insett att jag ska bli bartender i mitt nästa liv. Min upplevelse ikväll har varit fenomenal. Jag känner mig riktigt utklassad. Men jag känner mig glad. Men nej, vet du vad? Bara utklassad rakt av. Fan, min drink var inte alls bra. Den var skitdålig. Min favoriträtt var den med löjrom på. Och smetana. Jag måste säga att min favoriträtt ikväll var nog den friterade blomkålen i den underbara dipsåsen. Det jag vill säga till Filip är att Emilio fick poäng i den här drinkkampen. Det är en skam för det svenska folket. Jag har faktiskt fått svar från Rosanna. Och hon sa vart, när, hur och varför. Så jag kommer utnyttja det här och faktiskt be om 10 lax, för att jag är pretty poor. På hit på min nästa besök vill jag ta med min mamma. För hon förtjänar en trevlig måltid. Jag kommer nog komma hit med min kille, med Rosanna och med Anis och Filip igen, fan. Varför inte? Det roligaste momentet ikväll det var att göra en cocktail, för att jag var briljant. Allt jag vill säga är fan tack för att jag fick komma. Filip, folket, kärlek. Matilde! Filip! Först och främst kebabsåsen, oxkinden,
Snacka inte skit. Just kebabsåsen, jag ska vara ärlig. Jag tänkte jag kommer förbi dagarna. Jag hoppas du har förberett en liter. Ja, du, det kan du det räkna med. Det ska jag ha. Det är wow. Roligt. Jättebra. Stort tack till alla er som varit med oss dessa veckor. Vi har haft jättekul. Shout out till Matilde. Tack så mycket. Tack för att ni var här. Put some respect on her name. Inte Matilda, Matilde. Det är också ett TH. Matilde. Och välkomna till Pinchos. Välkomna till Pinchos. Bam! Jalla bye.